Ja, är alla med? Ja. Det kommer inte, det kommer gå till helvete, men gör inget. Brakes on. Full gas. EBK kommer om 3, 2, 1 nu. Zon 1, zon 2 och zon 3. Ska göra en ganska lugn rotation uppåt där, ja. In med ställ. Jag går ner till zon 2 så ni har lite att spela på. Jag lägger mig utanför. Jag lägger mig till höger om 2. Så går jag upp till 800, det är 600 här. Och loopingen är med 4G och på toppen 12 graders alfa. Skit i det, vi hänger bara med. Ja. Så där ja, då tar jag upp här då. Jag vet inte vad som är upp och ner alltså. Jag tror jag. Du får hänga på mig. Det är det jag försöker. Ja, fråga, har du gått upp eftermiddagen? Det känns som att jag inte ska vara två. Jo, men du har fritt på din sida. Bara håll dig på den sidan så är det okej. Okay. Då går vi tillbaka mot fältet. Och ner på lite lägre höjd. Ja, det är dålig sikt också, ser ni? Men det är bara häng bara på mig. Ja, du svarar för våra liv. Kör två bara. Och så tar jag upp i en roll till höger. Med belastning 2G i rollen. Svänga in mot fältet. Då gör jag en gunga till vänster. Hänger ni med? Ja, ja. Pep lite på toppen. Ja, det blir lite hög belastning där. Det var ingen fara, men det var jävla nordfart. Ja. Och nu var det moln också. Ja. Det är en vänstersväng tillbaka till fältet. Ja. Tre har tappat i moln. Du är nära. Tryck in LD så går vi ner till fältet igen. Samlar vi över fältet på höjd 500 meter. Avstånd 5 mot fältet. Jag tar släcker nu.
går in över fältet och så ligger jag i vänstersväng tills vi samlar ihop oss igen. Svänger vänster nu här. Jag tryckte på LS här, men jag har ju 25 km lite på dygn ut fel håll. Tryck på L1. Ja, LS menar du. Ja, jag har L1 i fönstret. L1. Fyran är över fältet, men jag har inget visuellt. Jaha, L-mål ja, L1. Så är det. Ja. Jag kommer tillbaka över fältet, ska vi se om vi hittar dig. Ligger du på 500 meter? Var jag? Ja, på 300. Ja, då kommer de fram i fältet, då ska vi se. 10 km. Jag drar av till 1,8 FPR. Ja, jag har kontakt med ett flygplan som svänger västerut, ser det ut så. Ska vi se här. Är du Gallo som hänger på mig? Ja, det är det. Berätta när du är över fältet. Jag är över fältet nu, i vänster sväng. Passera. Ja, okej. Okay. Jag har kontakt med 2 plus en enskild där. Ja. Jag får be så mycket. Kontakt. Jag ligger före er, va? Ja, precis. Jag ligger lite över. Jag ligger på 1000 meter så ni kan se mig upp mot himlen där mot. Ja, men vi kör det här, skulle vi nog inte ha så mycket moln. Nej, det är synd att det var för mycket moln här. Nej, men jag tappade det i moln alltså. Ja. Ligger du kvar i vänstersvängen över fältet? Ja, ligger jag på vänstersvängen. Din vänstra flank i alla fall. Tvåan har fått en Martini till, för han ligger väldigt snyggt. Nej, det är inte Martini, det är kaffe. Han ligger... Där ligger ni igen. Ja, jag har visuellt på er kontrakurs nästan. Av fart 650. Ja, jag såg det nu. Det blev en liten försök. Jag har 40% hopp. Lägger du till vänster Uno och så tar jag längst ut till höger. Ja, stickan sluter nu. Ja. Då gör vi några loopingar sen då när ni är på plats. Har du 600 här nu då? Nu har jag 600. Ja, jag ser tre flygplan i horisont. Ja, eller jag kommer på vänster sidan. Så att det är när vi kan dra på en zon 2. En. Ja, jag är klar. Ja. Ja, fyra är klar. Då gör vi då zon 1 och zon 2. Och så går rakt ut där. Ja, det är jävla mycket mån, så det är fan inte bra det här. Nu har jag en skolmässig loop med ingång. 4G och 12 grås alfa på toppen. Och så tar jag upp nu här. 4G kommer där. Jag behåller zon 2 under hela flygningen där. På toppen nu har jag 12 grås alfa. Jag släpper lite på belastningen då. Kommer ner igen här. Ta upp igen till 4G. Inte slå ihjäl oss. Gick det bra? Ja, vi lever. Har jag en till då? Bränslevarning. Ja, 4G. Sen landar vi. Vi har en sammanhållen landning sen i grupp då, tycker jag. Det är trevligt.
12 grader alfa på toppen. Och så upp igen till 4G. Och plana ut där då. Minska belastningen. Släcker då. Så går jag in med fältet så kan vi bara bryta för landning va? Vill du landa i grupp så? Ja, vågar ni det? Ja då. Ja, okej. Okay. Jag stänger mot fältet. Ja, vi går mot fältet och jag har 1,8 i färd nu. Stänger mot fältet så gör vi ett varv runt fältet och så alla hänger på. Ettan landar mitten va, och så får tvåan får landa snett till höger så får jag lite utrymme längst till höger. Ja, just det. Ja, okej. Okay. Och jag går mot fältet. Nu är vi avståndet 12 till fältet så att det... Och jag avser att landa bana 04. Det innebär att jag kommer göra i stort sett en 270 graders sväng va. Man ska hålla 500 meter i hela varvet där. Och fältet, vi kommer in i den västra delen vid fältet. Jag drar ner gasen till 1,5. Nu. Med fältet där ja. Ut på 240 grader. Ta utställ om 3, 2, 1, nu. Svänger vänster. Jag kommer hålla alfa 8 under hela inflygningen så att ni har lite att spela på. Svänger vänster mot fältet. Sjunker till 400 meter. Hänger ni med? Ja. Bra. Ja. Fyra, vilken sida ligger du på? Hög. Jag är inte på någon sida. Du kan landa bakom mig då. Höger. Nej, men jag ligger på vänster sida på väg. Ja, men jag ligger på höger. Egentligen, jag är ju trea och fyran skulle ligga till vänster om mig, men jag tror jag skickade honom till höger i början. Lite snett. Lite turbulent. De kommer strax in på långfinal här. Morgonen 04. Och andra har broms ute. Alltså du vet. Sådär. Ja, nu skulle man ha en knapp till reversen så man slapp att titta ner. Det gick. Men vi använder hela banan, vi kör ingen reversering. Nej, okej. Okay. Banan ligger
klockan 11 vid sängen strax in på långfinalen. Jag har Alfa 8 nu. 300 timmen. Och landat mitt på banan, ja. Han är spaningspiloter. De är jävligt bra att leda grupp, alltså. Ja, det verkar så. Det flyger alltid i grupp. Känner grupptrycket. Där. Och i stort sett bara rakt ner i banan. Ingen speciell tagning. Alfa 8 där. Minska till farten till Alfa 10. Där. Nu håller den farten. Det är ungefär 280 knyck. Kommer in över banan där. Oh! Och sätter mig här. Ja. Du trängde ut mig där. Oh! Alltså du var precis där. Ja, du gav ingen plats till mig. Ja, jag har ingen plats heller. Jaja. Gick det inte bra? Det gick jättebra. I alla fall, ja, det är jag som landar i alla fall. Landar ni allihopa? Jo då. Ja, jag landade nära dig och sånt där. Men det är någon som brinner här på din högra sida. Jag vet inte vad det är riktigt. Oj, jag har ju revers. Det är därför det kör bakåt här på sin story. Ska du köra en till eller? Vågar ni? Nej. Det skulle vara lite bättre väder, alltså. Ja, helst. Jag fick ja, rätt men det kan man, väl, fixa bättre väder. Det är ju bara att ringa meteorologen. Ska jag byta uppdrag på servern? Det går inte bara att ta bort alla jävla moln då? Nej, jag måste byta uppdrag i så fall. Ja, okej. Okay. Ja, då måste man vara administratör för den här servern då, om man ska ta väck regnet och molnen. Jo, oh, men det är jag. Nu ska vi se. Gick ju bra ändå egentligen, va? Ja. Jag vet inte, han som... Den stackaren som var tvåa till mig, var han tog vägen? Ja, nej, jag la mig på andra sidan. Glad att den inte fanns på plats. Jag kan ju behöva en bränsleka. Ja, men säg till Lars-Erik att han tänder zon 3 så blåser det ut.